Ser det bättre ut i alla fall året. Vad fan var det? Ringklockan. Jag ringer så här sent mitt i natten. Jag känner ju ingen här. Först kolla vad det är som händer där ute, men... Thank you.
blod på den. Underligt. Jag har låst dörren. Mörkret är något som alla är rädda för. Inte sant? Är du rädd för mörkret? Kevin? Hur fan vet du vad jag heter? Vad vill du mig egentligen? Jag kräver ett svar av dig. Jag vet mycket, Kevin. Mer än du någonsin skulle kunna ana. Svaret på vad jag vill är att jag vill varna dig. Vad fan snackar du om? Vadå varna? Du minns de där mardrömmarna som du brukar ha, Kevin? De kommer snart att bli mycket, mycket värre. Mörkret kommer att uppsluka dig. För att undvika detta, när allting förändras, följ då mörkrets ledtrådar. Vad menar du? Det är enda utvägen ifrån mörkret. Men jag förstår inte. Oh, men det kommer du. Det kommer du. Han var ju där.